Och de här två föremålen, det är tecken på välståndet hos de som begravdes i Valsgärde. Det är standard för en välbärgad person att ta med sig ett spelbräde med en komplett speluppsättning i sin grav. Vilka var egentligen vikingarna? Vid Uppsala universitet finns en unik samling som kan ge svar. Den kommer från Valsgärde utanför Uppsala. Där fanns ett gravfält med 15 båtgravar fulla med vapen och andra föremål. Samlingen spänner över flera århundraden, från 1600-talet till slutet av vikingatiden. It gives us this kind of snapshot of one place over a long period of time, and you can follow the people of Valsgärde generation after generation, how they buried their dead, and through that a kind of reflection of their views on life. One of the great things about Valsgärde for a researcher is that the cemetery is pretty much completely excavated. There's not many places where that is the case. We normally just have a tiny fraction of it. So it gives us this kind of total picture, and it gives us both continuity and change. And when we try to understand what the Viking Age, this famous period of time, what it really is, this gives us a chance to follow it over a longer period of time, see what changes, what stays the same. Are things coming in from outside? What are people doing in the close area? And so on. So it gives us this kind of window into a specific period of time at a particular place. Till exempel finns i samlingen Europas mest välbevarade kortsvärd från Vendeltiden. I mitten av den här rostklumpen så döljer sig klingan. Och den är täckt av det som är svärdskidan och allt trä. Och metallerna i det här, det har bevarat både trä och läder. Om man tittar noga så kan man inte bara se de här gyllene beslagen från djurornamentik i vendeltida stil. Det går även att se inskärningarna i träskidan med flätbandsornamentik som löper här och löper här. Och sedan har det här inskurna ornamentiken i träet har täckts med en tunt lager med läder som pressats mot trän som man fått och antagligen bemålats efter det. Så att det här är ett av de absolut snyggaste och mest välbevarade svärden i Europa från sin tid. Utgrävningarna i Valsgärde pågick från 1928 till mitten av 50-talet. Även om samlingen funnits väldigt länge vid Uppsala universitet finns det mycket kvar att utforska med ny teknik. Valsgärde and Gamla Uppsala, the nearby royal site, are centres of power. And powerful people have their symbols. In the case of the Ynglings, this is the family that lived in Uppsala, it seems to have been a spiral design. And we find spirals like these made of iron, hanging on the ships, hammered into the timbers. And at Gamla Uppsala, as part of the Royal Hall, they seem to have been actually into the walls of the hall itself. So you can imagine a kind of spiky building covered in these spirals. And there are lots and lots of these. These are just some of the best preserved ones. So it's kind of like late Iron Age heraldry. Think of medieval knights and the designs on their shields. This is the Uppsala equivalent.